Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jehehehej. Jag är en gummiboll och du bollar med mig som du vill. Bomsi, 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 bomsi. Låt en gummiboll raring, det är vad du gjort mig till. Bomsi, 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 bomsi. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag har flytt från dig, jag har till och med gjort slut. Men så ber du mig och så är det som förut. Att som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jahaha. Bolla, bolla med min kärlek. Bolla, bolla med min kärlek. Jag är en gummiboll, en liten leksak i din hand. Bomsi, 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 bomsi. Låt en gummiboll som du leker med blott ibland. Bomsi, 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 och när du sedan tar mig i din famn så visst. Hej Max. Ja. Läget. Ja. Jag bara kör det av. Bra. Vill du dricka smaka lite? Är du homosexuell? Nej, William. Det är roligt idag. Det är en bra tid. Lite roligt. Think of it, or less. Vad tycker du om det? Should I stay or should I go? Vad tycker du? Det är där. Jag måste filma. Susanne säger så mycket för att vi målade fram och tillbaka med ett djup. Och sen nästa med detta ögonblick. Ja. Sjöfiskmannen. Katten som inte vill ha ost. Och ja. Detta är min kompis. En ekonomisk som gör. Han har nog en kvinnsikring. Ja, han vill inte ha macka för bra. Han vill ha pek. Det är bättre. Det är fint. Det är så mycket Max mamma idag. Hallå, blod och vinnat. Godnatt. Hur mycket kostar han? Vi idag har massor pengar. Vad kostar han att vara så Ja. Aj, fy fan vad det är något som är dåligt. Ja.
det var dumt.